Hej och välkommen till dag 10 av våra Mindfulness Challenge. Idag är jag återigen ute och kör en del och inte hemma så mycket, så att nu spelar jag in i bilen igen. Nu på vägen hit så var jag handlade och träffade en gammal vän. Hon sa att hon hade sett den här challengen och varit sugen på att testa, men att hon hade svårt att hitta tid. Och jag tycker det är så. Och så sa hon att men jag skulle verkligen behöva, men hon har inte tid. Det är så talande för vårt samhällsklimat just nu, tycker jag. Att det inte finns tid att ta hand om oss själva, när en sån sak som att göra en mindfulnessövning och en meditation på 5-10 minuter faktiskt gör att man använder sin tid på ett bättre sätt. Så ni som vill och vågar, jag vill verkligen uppmana er att ta upp det här med era arbetsgivare, ifall det är så att ni har eller skulle ha möjlighet att göra det på er arbetstid, att få 10 minuter per dag för att göra en meditation, eller man kan förlänga sin rast, gör att man blir mycket mer effektiv och att man får ett bättre välmående. Nu vaknar min dotter här bak. Ja, vi får se helt enkelt när jag hinner spela in den här övningen idag. Det får bli när det blir. Då försöker vi igen helt enkelt. Bättre än så här blir det nog tyvärr inte idag. Då kan du sätta dig bekvämt i din meditationsställning. Ta 3 djupa andetag. Sluta dina ögon. Så kör vi igång helt enkelt. Du börjar med att ta in allt som finns omkring dig just nu. Ta in hur du sitter. Hur det känns i din kropp. Hur ditt sinne är just nu. Är det stilla eller är det ett konstant brus av tankar? Bara observera. Vad känner du just nu för känslor? Vad hör du runt omkring dig? Är det varmt eller kallt där du sitter? Bara observera hur det är i och omkring dig just nu. Gör det i din egen takt medan andningen finns med i bakgrunden. Ibland om man har mycket tankar som snurrar i huvudet eller mycket omkring sig, så kan det vara hjälpsamt att faktiskt aktivt och på ett medvetet sätt sätta etiketter på saker man hör. Prova att göra det. Vad hör du? Jag hör till exempel hur min dotter andas tungt i sin bilbarnstol. Vad hör du? Så vill jag att vi riktar vårt fokus på vår andning.
Försök att följa ett helt andetag in, ända från början till slut. Känn hur andetaget fyller din kropp. Och hur det sedan lämnar dig med en suck. Försök känna hur varje andetag är unikt och känns på sitt sätt. Försök inte ändra andetaget, utan låt det bara vara som det är. Och känn andetaget på ditt sätt. Hur du vill just nu. Bara försök att hålla din uppmärksamhet vid ditt andetag. Om din uppmärksamhet far iväg, så noterar du bara det och för med vänlighet tillbaka din uppmärksamhet till din andning. Bara vara här. Och för hela tiden tillbaka din uppmärksamhet till din andning om du far iväg. Här i ligger träningen. Så kan du igen rikta ditt fokus på hela din kropp, det du hör omkring dig, dina tankar. Försök att ta in allt samtidigt. Och så tar du 3 djupa andetag och öppnar ögonen när du känner dig redo. Så. Ibland är det bara att se till att det görs helt enkelt. Och nu med en gång efteråt så känner jag att det var så värt det att ta den här stunden. På bara den här lilla korta stunden så känner jag att jag har fått mer energi. Precis nu så vaknar min dotter här bredvid. Jag ska se om hon vill ha i sig någonting innan vi ska åka till nästa äventyr. Tack så jättemycket för att du tittade idag. Jag hoppas att du har glädje även om den här meditationen. Även om det fick bli en make it work meditation idag, kan man säga. Ha det så jättebra, så hoppas jag att vi ses i de kommande klippen. Hejdå.